Som sagt. Ah, ja. Potatis. Det kanske är bananer. Jag hörde rätt svar. Potatis. Det är en potatom. Potatom? Just det, potatom är det. En potatom! Så vi ska vattna den här i sommar. Den hamnar nu. Det kommer växa tomater på ovansidan och potatis under på samma växt. Va? Det är coolt. Efter lektionen samlas de i en ring i skuggan under ett äppelträd och reflekterar. Jag heter Vincent. Jag tyckte allt var jätteroligt. Jag heter Signe och jag tyckte det var kul.